Haz loot box, Lolo. Du. Hur mycket rating fick vi? 30. What? Wait, what? What? Fick jag just... Ursäkta mig? Jag fick just 2 rating för en vinst. Hallå? What? Jag fick just 2 rating för en vinst. What? Vänta här nu, vänta här nu. What? Okej, okay. ska vi undersöka det här med William? Kom team, kom, vi ska undersöka här. Kom se. Du. Kom team. Kom, nu ska vi undersöka med William. Kom, titta här. Här har vi mig. Går vi in här. Klickar vi här. Kom, nu ska vi undersöka med William. Ska vi kolla här, full screen. Trettionio, noll, sju. Trettionio, noll, nio. Vad då för att jag livade ett game? Vi hade en lever. Då kan man klicka leave game, go next, the end. What? Så vad då? Kolla här. Så de är... Så det de tycker är, de tänker så här bara, ja, titta här. Ja, du kan lämna om 14 sekunder här. Eller så kan du sitta kvar här i några veckor. Interesting. Vilket jävla skämt. Holy shit.